projektet Evighetsrunor och tjänsten Runor, det är det jag ska prata om. Och det här projektet, det har sitt ursprung i en utlysning från Riksbankens jubileumsfond och Vitterhetsakademin, nämligen inom utlysningen Samlingarna och forskningen för ett antal år sedan. Och då fick vi pengar, Riksantikvarieämbetet, tillsammans med institutionen för nordiska språk vid Uppsala universitet för att skapa en digital forskningsplattform för Sveriges runinskrifter. Men det var inte det enda vi skulle göra, utan vi skulle också digitalisera tidigare svåråtkomligt källmaterial, och vi skulle också utföra ett antal forskningsuppgifter på det här materialet. Och nu har vi avrapporterat det här projektet. Som framgår av titeln Evighetsrunor så är det ju inte avslutat i och med det, utan det här är ju faktiskt något som kommer fortsätta nu, förhoppningsvis i en evighet. För att ja, plattformen är ju till för att användas när den väl nu finns på plats. Idén att göra något sånt här, den är egentligen inte helt ny. Vi hörde ju just den nya riksantikvarien. Jag skulle vilja anknyta till den första riksantikvarien, nämligen Johannes Bureus. Han var väldigt intresserad av runor, och han lärde sig läsa runor enligt egen utsago redan 1594 vid lag. Och 8 år senare, efter att ha studerat ett antal runstenar, så presenterade han en idé för en dåvarande hertig Karl. Och det var att han ville komma ut med ett tryckt verk som skulle innehålla alla Sveriges runinskrifter. Och som ett prov på hur det skulle se ut så hade han satt ihop en handskrift med ett antal sidor. Och det är den handskriften som idag finns i KB, signum FA10-2. Ser ut så här på sidan med titelsidan och dedikationerna. Bläddrar man vidare så får man se hur Bureus tänkte sig att den skulle presenteras. Och då ser man det att han menar att den skulle både visas i text och i bild. Och tittar man lite extra noga på det här uppslaget så ser man att det här uppe i hörnet finns en del hänvisningar. Och det här hänvisar till hans egna skrifter som han hade. Den här 1:132 hänvisar till hans egen upptäckning i Liber 1 av just den här runstenen. Och går man lite längre ner och tittar här, 5:2, det hänvisar till Liber 5, där en av hans medhjälpare, Jonas Håkansson Reselius, då har upptecknat samma inskrift. Så att här, genom de här väldigt enkla hänvisningarna, så ger han, kan han själv då leta sig vidare till de källor som han har använt för den här tänkta editionen av Sveriges runinskrifter. Och egentligen är det här precis samma sak som vi har försökt göra nu 400 år senare, mer än 400 år senare, nämligen att knyta ihop det som kallas digitala Sveriges runinskrifter, det vill säga det stora verket om Sveriges runinskrifter som ju Riksantikvarieämbetet lät digitalisera för nästan 10 år sedan nu, med samnordisk runtextdatabas som finns hos Nordiska språk vid Uppsala universitet. Och detta har då resulterat i den här plattformen som har fått namnet Runor. Och i sin första version som vi lanserade i december då förra året, så ser den ut på det här sättet. Och här kan man då dels söka efter enskilda runinskrifter, men man kan också söka efter olika typer av föremål med runor. Man kan söka på olika geografiska områden. Man kan göra ganska avancerade språkliga sökningar i den här. Men det här är ju alldeles för mycket för att visa i det här sammanhanget. Så jag tänker bara visa väldigt enkelt vad man kan göra om man råkar veta vilket nummer en runinskrift har i Sveriges runinskrifter. Och eftersom jag då är delvis knuten till Gotland, så väljer jag en gotländsk runinskrift. Jag tar Hogränstenen, som jag då råkar veta har nummer G203. Och då kommer jag vidare till den här sidan. Dels får jag en utpekad på en karta, men där jag också får själva inskriften
med runor, översatt i fornvärldsnordiska, fornsvenska, svenska, engelska. Men det är också längst ner kan hitta källor knutna till just den här runinskriften. Och här kommer så småningom de aktuella sidorna i Sveriges runinskrifter att finnas under dokumentation. Men redan nu så kan man, om man klickar på bilder, få upp de bilder som är samlade i kulturmiljöbild. Men även andra, från andra digitala bildkällor som K-samsök samlar ihop. Och klickar man på någon av de här bilderna så kan man då få upp en bild på den här Hogrenstenen. Och det här är som sagt, det här är ju bara början. Det källmaterial som är tillgängligt nu, just nu i den här plattformen, det är bara en bråkdel av det som ligger på kö att föras in. För att vi har nämligen digitaliserat en mängd saker inom det här projektet. Och allt det är färdigt, det är metadata satt, det ska bara importeras, och där finns det då en liten fördröjning tyvärr, därför att det är köbildning just på grund av att kulturmiljöbild ska flyttas in i en ny miljö och det tar längre tid än vad det var beräknat. Men jag tänkte jag skulle visa några exempel på de källor som vi har låtit digitalisera. Det här är inte alla, det här är bara ett litet urval. Och en som vi var lite intresserade av, det var ett material som finns på Uppsala universitetsbibliotek, nämligen ett antal handskrifter efter Uppsala professorn Olof Celsius som var verksam under 1700-talet. Och det här är ett väldigt underutnyttjat material. Det verkar nästan som om författarna av Sveriges runinskrifter inte har känt till att det här har funnits. Det figurerar ibland, men många verkar helt omedvetna om det. Men här finns det då mängder med fina originalavbildningar av många runstenar. Här har vi ett par norrländska sådana från Medelpad och från Helsingtuna kyrka i Hälsingland. Båda de här utförda av Olof Celsius brorson, den mer berömde Anders Celsius, som faktiskt också ägnade sig åt att rita runstenar. Men Olof Celsius, han korresponderade också med många och han fick mycket material inskickat som finns i de här handskrifterna. Och i det här så har vi faktiskt hittat hittills tre tidigare helt okända runstenar som alltså inte har funnits med i verket Sveriges runinskrifter, trots att både Östergötland och Södermanland är ju utgivna för mer än 90 år sedan tror jag. Så missade man just de här stenarna och ingen av dem finns kvar vad vi vet. Så att det här är mycket värdefull originaldokumentation. Men i Uppsala universitetsbibliotek fanns det också en annan intressant samling, nämligen en annan Uppsala professor, Otto von Friesen, som var verksam under första hälften av 1900-talet. Hela hans vetenskapliga kvarlåtenskap finns där. Och bland annat närmare 1000 fotografier i form av glasplåtar som i stort sett ingen har tittat på tidigare. Och de här har vi då låtit digitalisera och de finns redan nu tillgängliga på plattformen Alvin där man kan gå in och titta på dem. Och här har vi igen den här runstenen från Helsingtuna kyrka, men här avbildad av Otto von Friesen 1910. Och ni ser att han delvis har fått gräva fram den här runstenen för att vara nedsjunken i markytan minst en halv meter, ser man. Eller som den här, den berömda Röstenen, här rest och vi har förmodligen upphittaren stående bredvid. Men vi har inte bara tagit von Friesens fotografier utan har skrivit, så att alla hans fältanteckningsböcker som också finns i Uppsala, de är numera digitaliserade och tillgängliga, eller genom Alvin. Sen har vi också tittat mycket i våra egna gömmor på Antikvariskt topografiska arkivet på Riksantikvarieämbetet. Finns exempelvis en jättestor samling av bilder, eller framförallt fotografier av runstenar och bildstenar. Det är 100 stycken sådana här stora foliomappar och de innehåller då ark med uppklistrade fotografier och teckningar. Efter att vi har digitaliserat det här och metadata satt det, så vet vi att den här samlingen innehåller ganska jämnt 15 000 fotografier och teckningar.
Och många av de här har ju använts i verket Sveriges runinskrifter, men många av dem har inte använts. Och därför är det teckningar som i många fall är okända, även för forskarna. Och den här dokumentationen kan vara väldigt värdefull, för man kan ju följa då hur en ristning har sett ut genom århundradena. Och genom att man tidigt börjar fotografera så kan man även följa dem fotografiskt under mer än en 100-årsperiod. Och jag tänkte visa ett exempel här från Södertälje, gamla Turingevägen eller Holmfastvägen. Och titta lite noga, extra noga på den här hundlika djuret till höger här. Hur det ser ut om jag gör så här. Här kan jag gå tillbaka en sväng. Och sen en gång till. Så ser ni att uppfattningen om hur de här ristningarna ser ut, det har varierat över tiden. Och frågan är egentligen, hur ser det där djuret ut? Det här är ju väldigt viktigt material då när man vill forska om till exempel den här ristningen. Men vi har också tagit saker ifrån runor jag jobbar. Alltså vi som ägnar oss åt utgivning av Sveriges runeskrifter. Och här har vi låtit då digitalisera hela det stora dalruneregistret. Alltså registret över runsten, eller registret över inskrifter med så kallade dalruner. En sentida runtradition som sträcker sig från slutet av 1500-talet och ända fram till början av 1900-talet. Och den finns nu för första gången tillgänglig nu i plattformen Runor, där vi har fått in alla de inskrifter vi känner till. Det är sammanlagt 320 stycken. Och det här bordet som ni såg på föregående bild, det är den som presenteras på det här sättet. Och det här kan man se att det står här att här går mycket mat på detta bordet. Väles, det vill säga lycklig, den som hade så mycket. Amen. Så det är innehållet i den här runinskriften. Men vi har faktiskt inte bara ägnat åt oss... här har en bild försvunnit, såg jag. Åt att digitalisera äldre material. Utan vi har faktiskt också varit ute och gjort 3D-skanningar ute i landskapet. Och där ibland gjort flera oväntade upptäckter. Till exempel på den här runstenen som finns där uppe i Medelpad, så finns det ju ett lite märkligt kors på mittytan av stenen. Och det här korset finns avritat då redan på 1700-talet. Men när vi kom dit med 3D-skanner så visade det sig att istället för det här korset så fanns det faktiskt här, vilket man kan urskilja här, ett band med runor där man bland annat kunde läsa namnet Ulv. Åkte man ut sen på kvällen och belöste hela med släpljus, så framträdde de här runorna även då. Men det verkar som senare forskare har förvillats så mycket av den här gamla teckningen, att det skulle finnas ett kors, att man inte har sett de här runorna. Och det visar ju då hur viktigt det är att faktiskt åka ut och titta på de här runstenarna igen. Samtidigt ska man inte misstro de äldre antikvarierna, för det visar sig senare att jag hittade en annan teckning där de här runorna faktiskt fanns med, men den var så fruktansvärt fult ritad, så jag hade aldrig trott att den här teckningen betydde någonting och egentligen var någonting att ha. Men det var alltså tvärtom. Ja. Jag nämnde att vi inte bara skulle bygga en forskningsplattform, utan att vi också skulle utföra forskningsuppgifter. Och det har vi gjort då både vid Riksantikvarieämbetet och vid Uppsala universitet, vid institutionen för nordiska språk. Och de här forskningsuppgifterna, de har ju då varit baserade på dels det källmaterial som vi har valt ut och digitalisera, men i vissa fall har vi då valt ut ett material just för att passa de här forskningsuppgifterna. Och en av dem har handlat om Medelpads runinskrifter, som är ett ännu outgivet landskap i Sverige, som jag har skrivit om, och manuset är i stort sett färdig. Sen har min kollega Laila Kitz-Råfält, hon har ägnat sig åt att studera runbruket på Östersjöns öar, där hon bland annat då har använt 3D-skanning för att se relationer mellan
olika runristare. Och hon har också till och med upptäckt en tidigare okänd runsten på Bornholm med hjälp av den här tekniken. Och så har Marco Bianchi vid Uppsala universitet, han har studerat Otto von Friesen och hans verksamhet som runolog utifrån det här extremt rika material som finns då på Uppsala universitetsbibliotek och som biblioteket då har digitaliserat åt oss. Och det var i stort sett det jag hade tänkt att jag skulle säga. Men min uppmaning är naturligtvis att gå in på tjänsten nu och leta sig runt där och bekanta sig med den tjänsten och se vad det finns att upptäcka där. Man hittar den enklast faktiskt genom att söka på RAE runor, tror jag, på Google. Då kommer man dit direkt. Vi har också den här hjälpsidan ifall man vill göra lite mer, pröva att göra mer avancerade sökningar. Ja, det var ungefär det jag tänkte säga. Tack.